Abborren är en fisk som går utmärkt att fånga på bottenmete. Här i Skåne simmar det stora abborrar i nästan alla åar som rinner ut i havet. Och vi ska nu se några olika sätt och några olika beten som man kan använda. Stefan börjar här med mask som bete. Det är väl det mest klassiska av beten, men det kan vara otroligt bra. Fick man bara använda ett bete hade masken legat bra till i mina ögon, eftersom det är bra för så många olika arter. Tacklet som Stefan använder här är ett bakvänt paternoster. Jag kallar det bakvänt för att man sätter kroken på den korta tafsen istället för på den långa som man brukar göra. Vitsen med detta är att kroken ska sväva ovanför bottnen så att betet syns bättre. Kroken är en B983 i storlek 6. Den har lite annan form än B980 som jag brukar använda. Vilken av dessa ni väljer, det är en smaksak. Tycker ni att ni tappar ovanligt mycket fisk på en modell av krok, så kanske det kan vara så att en annan modell av krok passar ert sätt att fiska och er utrustning bättre. Båda dessa krokar fungerar alldeles utmärkt till abborrfiske. Kroken sitter på en nylonlina i tjocklek 0,23 som är 2-3 decimeter lång. Tafsen är fäst vid huvudlinan med en 4-turn waterknot och man har nylonlina som huvudlina. Tafsen som går till sänket, den långa i det här fallet, är cirka 6 decimeter lång. Vill man ha kroken högre upp över bottnen så förlänger man denna tafs. Det är ganska sällan jag använder detta tackel när jag metar abborre, men om inget annat fungerar kan det vara värt att testa det. Detta är filmat tidigt på hösten, bara några 100 meter från mynningen i Öresund. Om abborrarna finns i närheten brukar de nappa ganska snart. Händer det inget får man flytta sig till ett annat ställe. Ibland räcker det att flytta en 20-30 meter. Den första abborren är ganska liten, men vi vet att de stora finns här någonstans. Stefan kastar ut igen och snart har han på en fisk som känns lite större. Lycklig över att ha hittat de större abborrarna vevar Stefan in fisken. Men snopna kan vi konstatera att det var en torsk som smugit sig in i åmynningen. Här kan man också se att Stefan satt en bit från en gul gummijigg på kroken för att göra betet mer synligt. Sådana tricks kan fungera ibland. Ett bete som har blivit populärt på senare år och som är mycket bra för abborre, det är räka. Levande räkor som man fångar i tångruskor på cirka 1 meters djupt vatten är kanonbra. Kroka räkan i ett av de bakersta segmenten på kroppen. Kasta med ett mjukt kast så att inte räkan lossnar från kroken och var beredd. Huggen kan komma mycket snabbt. Tyvärr var det ingen feting denna gången heller, och så är det ju med fisket. Det är inte alltid man får som man vill. Detta verkar dessutom gälla i ännu högre grad när man ska fotografera eller filma. Den här gången fick vi ge oss, men vi hade något bättre lycka när vi testade några veckor senare i Lödå. Tacklarna som används här är av den vanliga sorten där kroken, som är B980 i storlek 6, sitter fast på en cirka 1 meter lång tafs av 0,23-lina. Tafsen är knuten till huvudlinan med en 4-turn waterknot och man har nylonlina på rullen. Använder man flätad lina föredrar jag ett litet lekande. Linan mellan knuten och sänket är cirka 25 cm lång och sänket väger cirka 20 gram.
Ett bete man kan prova är levande småfisk. Små idar, mörtar eller löjor på cirka 8-10 cm passar bra. Kroken sätts genom munnen på fisken och när man kastat ut låter man tacklet ligga stilla en stund. Efter 1-2 minuter kan det vara lagom att veva in sakta några meter för att sedan låta det ligga stilla igen. Abborren är ganska glupsk och huggen brukar komma snabbt om det finns abborre i området. Den här dagen råkar Håkan ut för en överraskning. En stor gädda tar hans mört som var avsedd för abborre. Det var det enda som hade tagit det. Ja, hon är rätt rejäl. Ja, den är fin. Jag ser bra. Ja. Vi filmar lite mer sen, lite stillbild. Här ser vi besten som Håkan tyckte var lite mager.